the same. I don't know what to do. But all I wanted was to ask for your love. I don't know if I did. If I say the words to you. Jag kände det när jag stod upp i början. Jag borde sätta mig. Jag var lite skakad. Jag blev lite nervös, men det är bra. Det är kul. Isak Danielsson, som jag var med i det här tv-programmet förut. Det är 7 år sedan nu då. 7 år? Måste bli det, va? Ja, det kanske är så. Ja, 2012, X-Factor. Wow. Kom på prispadden där och fick skivkontrakt efteråt och släppte musik. Sen så letade du fram lite grann i liksom ditt uttryck. Så. Men om vi backar till ännu tidigare, du började liksom sången i London, vad jag minns. Ja, jag har börjat, jag sjöng väldigt länge sedan jag var väldigt liten, men jag hittade nog min röst när jag bodde i England. Jag exakt gick på en skola som var inriktad på dans, musik och teater. Okay. Och då sjöng jag väldigt mycket klassiskt och jazz och allt vad det var. Så där kände jag att jag hittade min röst, liksom, mitt, hur jag lärt när jag sjöng. Ganska avancerad sång. Ja, det kan man väl tycka. Jag vill, ja. Men vad skulle du säga att du har liksom tagit med från det in i det här liksom du gör? Det är väl erfarenhet och bara minnen. Jag vet inte. Alltså så här, min röst. Ja. Tror jag väl det blir som jag har tagit fram.
Om man ska prata om förebilder och sådär, vad har du för liksom stora förebilder? Jag har Adele som förebild. Jag lyssnar mycket på henne. Jag älskar Monica Zetterlund. Jag lyssnar mycket på Pauline Tini. Amy Winehouse är väldigt bra. Och under de här åren då, för det var lite tyst ett tag, och sen så dök det upp framförallt under fjolåret här med ny musik. Vad skulle du säga hänt under den här tiden? Nej, jag tror bara jag har lärt mig väldigt mycket. Jag har varit i studion och jag har hittat... jag spelade in väldigt mycket, men jag kände att ingenting... Jag hittade inte vad som passar mig till 100%, och det känner jag att jag har gjort nu. Så det är väldigt kul. Så det var väl det jag höll på med att försöka hitta. Här veckan vann du låttestet på musikplatsen, och det verkar ju som att det har tagit fart på riktigt allvar här nu. Mm. Och sen är det en del spelningar på gång här framöver också, inte minst i Stockholm. Ja, jag spelar i slutet på april, 24 april i Stockholm, och 26 i Göteborg och 27 i Malmö. Okej, okay. Yeah. Och det är på Vasan. Vasateatern, exakt. Stockholm. Men idag är du här, ja, på musikplatsen. Ja. Och det blir mer live musik nu, där passar jag borta vid sån liknande. Isak!